Det är måndag och idag ska vi prata om de potentiella vinnarna och förlorarna 2026. Det är nästan för bra start på veckan. Varmt välkomna till Börslunch. Januari i kalendern. Stockholmsbörsen var ner 0,2 eller 0,3%. Lite kan jag tycka med tanke på den globala turbulenta bakgrund vi har. Tore Marken, Handelsbanken och Lars Söderfjell, Ålandsbanken ska hjälpa oss att smälta intrycken. Jag tänkte på Fed, att en revolutionär Fed-video där liksom Jerome Powell talar om hur dum Donald Trump är, inte skapar större avtryck än så här. Nej. Man utgår från att det kommer att lösa sig den här gången också. Men det börjar bli ganska många saker man känner att det kommer att lösa sig här också. Så att förr eller senare så blir det väl en sak för mycket för marknaden att hantera. Men vad den saken är och när det uppenbarligen inte är här och nu idag så blir det väl en korrektion som vi brukar ha ett par gånger per år. Men man blir lite förvånad hur många sådana här olika strider eller kamper kan Trump hålla på med samtidigt. Simultankapaciteten verkar eller liksom, så är det just att det är ingen koordination och därför blir det som det blir. Men det är kanske det att man blir lite sådär avtrubbad. Ja, det är väl någonting igen. Liksom det går över, snart är det något annat. Man kanske passar på eftersom nytt år, liksom 2026, man måste gå in med ny kraft och helt enkelt börja om från början och köra på allting direkt. Det finns ju ett mellanårsval här i höst och där kampanjaktiviteten börjar rampa upp nu. Och det är klart att det kommer att påverka. Det enda svårigheten är att man vet inte riktigt hur det kommer att påverka. Kommer han att försöka bli mer medgörlig, mer populistisk, det kommer att bli lägre kreditkortsavgifter, det kommer räntor, det kommer att bli bonusar, det kommer att bli återföring. Eller kommer det att bli mer hardcore vad gäller utrikespolitiken eller kommer man att försöka göra allting samtidigt? Jättesvårt landskap att hantera. Men marknaden bryr sig tack och lov inte så mycket om geopolitik så länge det inte påverkar vinsten per aktie. 2 reflektioner. Geopolitiken verkar ju handla om att få ner oljepriset och penningpolitikspåtryckningarna handlar om att få ner räntan, vilket ju oljepriset också bidrar till. Så det kanske gör det lättare att förstå att marknaden struntar i det. Nyheterna är goda på något sätt. Samtidigt borde ju långräntorna i sådana fall gå upp. Men det finns ju ett underliggande pristryck i USA, vilket var rätt tydligt när jag var där i november och träffade bolag. Så vi höjer priser. Det kanske inte är de här 15-20% prishöjningarna som man hade i efterdyningarna av pandemin, men det är fortfarande så att det är klart att vi skickar vidare tullkostnaderna till. Och då undrar man, när börjar det här påverka efterfrågan? Det har vi inte sett så mycket av ännu. Liksom så här. Utan för att säga, men det går ganska bra, man accepterar prishöjningarna. Men någonstans så finns det ju ett genomslag på lönsamheten hos de som köper grejerna också. Gäller den här bilden, Tore? Jo, men jag tycker man har sett en hel del av de nordiska bolagen att liksom konsumentefterfrågan i USA är ju inte helt det den har varit. Så nu vill man ju nästan hellre leta tydligt mer Sverige-Norden konsumentexponering än USA-exponering för konsumenter. Thule sa det på sitt pre-call här i fredags att USA är betydligt mer utmanande än Europa. Och det stämmer nog rätt bra. Det var lite grann den känslan, för jag var nere i Köpenhamn och träffade bolag i förra veckan på det stora seminariet, och det är klart att nordisk konsumentexponering, det vill man nog gärna ha under det här kommande året. Och där var väl Bygg Hemma första gången jag skulle till att säga 25 år var jag inte med på just det, men då fick man höra att men de var bra. Då fick man höra efteråt att Bygg Hemma var en av dem som liksom pratade positivt och efterfrågan liksom till. Jo, men jag tyckte Bygg Hemma jag håller med, jag var just på den presentationen, så den var bra. Även så här, till exempel Harvia, jag tyckte att Thule faktiskt var ganska framåtlutad. Han är alltid ganska framåtlutad. Clas Ohlson, och de kom ju också med bra siffror här för decemberförsäljningen. RVRC, så ganska mycket som andas morgonluft. De är ju så pass slipade liksom, så att de berättar ju liksom inte hur kvartalet har sett ut. Men förutsättningarna för 2026 säger de flesta att nej, men det här är något. Så har vi sett också under hösten faktiskt att det har lossnat lite grann för konsumentvaror i Norden och lokalt här i Sverige också. Så att jag är rätt positiv. Men svårt att hitta så där bolag som inte har gått redan, tycker jag. Jag noterar att BHG är uppe någonstans 4-5% senaste veckan. Man kan kalla det för Köpenhamnseffekten. Mycket möjligt. Kanske. Men jag tror faktiskt lite det som saknas nu. Det här kanske låter jätteslarvigt och konstigt. Men det som lite saknas nu är att Aftonbladet har en sån här framsida
liksom på nej, att de ska nu är det bättre tider. Så att folk tänker att okej, men nu kan jag konsumera lite. För jag tror väldigt många nu gjorde av med sina besparingar när räntan gick upp och elpriset gick upp. Och sen har man liksom sparat in sin liksom, buffer, men man vågar inte helt liksom, det är ju fortfarande dålig tid, jag liksom väntar. Så man måste få liksom någon som bara berättar. Som att, feel good liksom. Happy days are here again. Det andra börjar handla, men då kan jag också våga börja handla lite. Så det väntar man på. Men på tal om Köpenhamn förra veckan, och vi fick ju både Pandora och Mata som kom väl med uppdateringar och vinstvarningar eller prognossänkningar. Det tyder ju inte på att konsumenten kanske är tillbaka. Jag vet inte om Pandoras fall är mer priserna som rusar. Pandora var det väldigt mycket i USA. Det stämmer egentligen bra överens med till exempel vad Tudor sa i sitt prequel. Att det här har varit oktober, november, så december var dåligt. Julförsäljningen funkade. Matas har faktiskt inte fördjupat mig i, liksom, så är det inget som vi har i våra portföljer. Så att, kan tyvärr inte gå in på den. Det var väl mer high-end produkter i Sverige. Och då kan man ju undra lite, är det Lyko som tar marknadsandelar? Är det att folk liksom, hittar man andra ställen och köper ett bättre pris? Eller, den är lite, sen har de bytt om vd nu som gjorde det att de tappade lite fokus. De har bytt lager eller flyttat lager. Så det är lite, de kanske har gjort lite för mycket intern fokus och tappat lite marknadskänslan just där i. Marknadskänslan är i alla fall bra för New Wave som stiger 6% efter att Handelsbanken utsett bolaget till en ny sektorfavorit. Ännu bättre går det för Intrum, var upp över 8% när jag kollade sist efter beskedet om att man har avyttrat en portfölj för 215 miljoner euro. Framförallt så var det väl en vinst jämfört med bokfört värde som hörde till glädjeämnena. Alltid svårt att tolka Intrum, tur att vi har dig här. Nej, det är inte så svårt än. Men de fortsätter att göra det de sagt att de ska göra, nämligen minska skuldsättningen. De säger också i releasen att de här likviden kommer de att använda för att fortsätta ta ner giringen. Gör 2/10 ungefär på skuldsättningskvoten. Positivt, men det förändrar inte vågskålen. Men det är väl liksom en bra bekräftelse att de gör det de säger att de ska göra. Sen vad det gäller Intrum, så det som kommer att bli den stora grejen nu i närtid, det är när de kommer fram till bokslutskommentarer, för då ska de också presentera nya finansiella mål och hur de ser på kapitaliseringen och balansräkningen framöver. Då får vi se. Så någon slags ny emissionsrisk eller ytterligare omstruktureringsrisk finns fortfarande kvar? Ja, man kan ju inte gärna gå till obligationsägarna en gång till om man bedömer att man behöver stärka balansräkningen mer. Så då är det naturligt att gå till aktieägarna. Sen behöver ju inte en ny emission nödvändigtvis vara negativ om den görs på rätt sätt och på rätt termer. Därför att då kan man faktiskt ta bort mycket av den här finansiella risken som många upplever i Intrum. Jag tycker den är mindre, men okej. Det är inte jag som är marknaden i det här fallet. Vi kan väl även nämna Sinch som är ner 7% efter att Morgan Stanley sänkt sin rekommendation från jämvikt till undervikt. Det här var ju perfekt för att vi tänkte prata lite Sinch idag. Tänkte diskutera att det kan bli en vinnare 2026. Nu känns ju uppsidan ännu större efter den här dagen. Men förklara lite dina tankegångar just kring bolaget. Nej, men det är lite, och äger Sinch är ju lite som att åka en berg- och dalbana på arbetstid. Den går ju också. Ja, den var, om man backar tillbaka några år så gjorde de ju väldigt mycket förvärv. Gick från att vara en lite mindre spelare, heter Selex, och liksom blev den här stora Sinch som köpte nästan allt som rörde sig. Och sen så kanske man inte gjorde all den integration i tid som man borde göra. Det var liksom hur mycket grejer som skulle in. Det kom en prispress från en del av de stora amerikanska techjättarna. Det var mycket som liksom blev struligt. Och sen så har de ju liksom bytt både liksom, grundaren kom tillbaka, gick det liksom fram och tillbaka, och det är liksom, man har gjort rätt mycket av det som ofta behövs när det blir kaos eller kris. Liksom. Du måste byta lite styrelse, du måste byta lite ledning, du måste ändra lite fokus, kost och fokusera. Och det är ju lite det de har gjort. Så på ett sätt har de ju blivit tråkigare. Tråkigt är inte alltid dåligt. Nej, det är inte det. Och förra året så hade vi en rätt bra kursresa för Sinch. Men om man står där och tittar liksom framåt idag så tror man att Sinch kanske ska växa någonstans 10-15%, 10 kanske procent vinsten. Inte så mycket toppline. Men tittar du på värderingen så är det är liksom halva priset jämfört med en Telia eller en Tele2. Och då blir det så här, men tror man att Sinch eller Tele2 ska växa mer framöver? Jag tror att Sinch kommer växa mer än dem. Den är lätt att skriva under på. Ja,
Och du har återköp. De bytte CFO och har ju nu han som var 2 snäpp innan på Sweco och gjorde ett bra jobb där. Det man hör när man både liksom när man träffar dem och så där, det låter väldigt bra. Sen kommer ju konkurrensbilden ut och alltså... det är Twilio i USA som är den stora. Sen så finns det ett antal runt omkring. Och Sinch har ju sin plats bland dem. Och nu är det ju mer signaler från hela branschen att man hellre höjer priser lite än att det hela tiden var prisnedgång. Sen så kommer det ju nya, nu är det lätt att se på Gabriels mobil där, att väldigt snart så får du ju inte bara sms. Du kommer ju få det här är liksom sms-et eller meddelande som är mycket innehållsrikt där du direkt kan liksom köpa något eller liksom. Så det är ju en rikare meddelandeupplevelse som kommer att skapa mer tillväxt för Sinch och de andra i branschen. Och det är ju något som Apple och de andra rullar ut nu. Och det tycker jag inte är så mycket i estimaten. Det jag funderar lite grann över Sinch. Vi har också noterat att liksom, de har gjort en massa bra saker här. Samtidigt tycker jag höra att det här är ju en marknad som till exempel operatörerna vill åt också. Liksom så här, att, vad kan de göra? Alltså, kan man squeezas från andra håll än de konkurrenter som finns i industrin idag? Så att man integrerar bakåt eller integrerar framåt. Du förstår vad jag menar? Och sen... Ja, och det har ju varit liksom från tidigare tider när operatörerna de vill ju inte bara sälja kapacitet till Netflix. Liksom. De har ju inte lyckats speciellt bra. Det kanske att drömmarna hos operatörerna har slocknat lite grann. Vi ska flytta bits från A till B. Liksom. Så ja, jag tror inte de. Sen prövar Ericsson att ta en del av den marknaden med sitt förvärv där. Ja, vi får se lite. Men jag tror det är en marknad som blir lite större. Ska vi även tro att operatörerna kan få sig någon smäll under 2026 med tanke på hur bra de har gått? Det är ju nästan helt osannolikt att teleoperatörer ska gå 50%. Alltså vi såg ju en bild här tidigare som visade också Sinch med de här. Ska vi tro det snarare än att vi ska tro, det här var nästa bild, än att vi ska tro att Sinch kommer växa vinsten och överprestera på så sätt, eller tror vi liksom att de ska gå rakt och Sinch ska överträffa med att gå ännu bättre? Jag tror att Sinch kommer att gå bra och så tror jag att sen om man tänker det svåra är alltid det här, vad tror vi om ekonomi nästa år? Tittar vi på 2025 så trodde vi i början av året att det skulle vända i 2025, ekonomin skulle bli bättre. Och då var det ju väldigt många köpte ju de här bolagen som skulle bli vinnare på en bättre ekonomi. Sen när vi tittar tillbaka så ser vi att 2025 blir det ju inte någon bättre ekonomi. Och när vi tittar på vinnarna för 2025 så blir det ju Telia, Tele2, Orkla och banker. Mycket sådana här bolag som där estimaten stod ganska stilla medan väldigt mycket andra gick ner. Och sen när vi står här nu i början av 26 så hoppas vi att 26 blir bättre. Och blir 26 bättre så kommer ju vinnaren på börsen bli de som får en stigande vinster. Och är det scenario som spelar ut, då kommer inte operatören att bli vinnare. Får vi ett år till med liksom, det blir ingen fler vill handla, ingen vill göra någonting. Då kanske de vinner igen, men jag tror inte. Nej, jag tror i och för sig att ekonomin är bättre. Den tror jag blir ganska volatilt i alla fall. Så jag tror det finns fortfarande utrymme för de här defensiva kvaliteterna. Jag gillar ju bank som bekant. Liksom så här. Tycker fortfarande det finns utrymme på estimaten och så finns det utrymme på värderingen också. Till lika. Liksom så här. Men just operatörerna har jag har lite Elisa idag i portföljen. Det är vad jag har. Liksom, efter att de har kommit ner så pass mycket så de gör som de har gjort. Men det är liksom inga stora positioner. Så att jag tycker också liksom att är det någonting som vi har gjort inför det här året så är det att vi har roterat från defensivt in mot mer cykliskt i bred bemärkelse, liksom så här, inklusive tech och liknande som vi har ökat på. Jag undrar om vi ändå alltid bara ett Donald Trump-tweet bort från att man ska ändå vilja vara i de där i Axfood eller i ISS eller Orkla. Eller man kan väl ha lite av varje, det som kallas portfölj. Bankerna gillar du, det vet vi ju Lasse, du gillar så banker strukturellt. De har väl inte gjort en Tele2-resa riktigt, men det har väl ändå skett någon slags uppvärdering eller multipel expansion? Man börjar väl gradvis inse liksom att bankerna, för det första så nollräntorna kommer inte tillbaks utan vi kommer att ha liksom någon form av räntenetto. Liksom, som finns. Det är så, vår egen bank, vår vd brukar säga liksom, från 2008 fram till 2010 så tappade vi i princip en tredjedel av intjäningen på att räntenettot gick ner. Så fick man ersätta det med andra typer av intäkter, vilket
både vi och andra banker lyckades göra ganska bra. Men nu ser man liksom att räntorna börjar bottna ur. Nästa steg och nästa diskussion blir förmodligen om att räntorna ska börja höjas igen. Det är nog inte för i år, men kanske för 2027. Kommer inte ner lika mycket. Volymtillväxten. Jag såg SE-bankens boprisindikator idag kom upp med ett av de största hoppen jag sett, från 37 till 44 tror jag det var. Högsta nivån sedan mars 2025. Bolånemarknaden kommer igång, volymerna. Vi har provisionsnettorna, bra kapitalmarknadsaktivitet, i alla fall inledningen av det här året. Och också kortaktiviteten, bättre konjunktur. Vi har trading-nettorna, kan vi bortse ifrån. Kostnaderna verkar banken hålla i väldigt bra. Fortsatt. Det är som ett par procents kostnadsökningar, mindre än inflationen, och kreditförlustprognosen ligger fortfarande för högt, för folk tror att det ska bli kreditförluster i år. Det tror inte jag, speciellt som banken har byggt mycket strukturella reserver. Alltså uppsida där, välkapitaliserade, fortfarande någonstans mellan 6 och 7% direktavkastning plus eventuella återköp. Och sen tittar man på 15% ROE där bankerna nog kommer att hamna, liksom så här, borde innebära, så är det fortfarande lite högre multiplar än de 10-11 gånger där de handlas idag. Och de handlas fortfarande med discount mot industrin. Faktiskt, om man ser det ur ett historiskt perspektiv. Så där är mina... Ja, jag blir såld. Jag ska gå och köpa massa banker. Sen finns det ju small caps också. Ta de här nischbankerna, så till exempel Enity, som jag tycker är ett vacker liten historia, som kom ut på börsen här under förra året. Fortfarande som P-tal under 10 gånger på det där. Ja, det är högre kreditförluster, men det här är ganska mycket secure lending, mycket mortgage-backed. Och sen så har de ju räntemarginaler som liksom kompenserar väl för det. NET håller jag helt med om. Ja. Nova är jag inte med på däremot, men det beror mer på ägarbilden med 74% som ska ut under det. Och Morrow har flyttat hit från Norge väl. Det kryllar av småbanker plötsligt på Stockholms Precis. Ja, ja. Gäller bara att välja rätt. Ja. Och det har vi gjort. Nästa punkt är då den ständigt uttjatade diskussionen om småbolag har någon framtid i vårt avlånga land. Det lät på Lasse som att de kanske har det. Och så säger alla. Nej, men småbolagen har ju faktiskt kommit tillbaks lite grann under slutet på förra året. Det var ju liksom en period 2020-2021 när de gick fantastiskt bra. Liksom så här. Och sen blev det lite hangover efter pandemin 2022-2023, mycket domestik. Jag tittade rätt mycket på, de korrelerar otroligt väl med realräntan liksom över tiden. Det här gapet, det blir ett stort gap mellan småbolagens relativ performance och realräntan. Ja, precis, här har vi den grafen under 2024. Ta oss igenom den långsamt. Alltså. Jo, okej. Vita linjen, reala räntor. Och de har kommit upp och har legat på, kom ner och legat på ganska låga nivåer. Småbolagen så tenderar liksom att gå bättre än index när realräntorna stiger. När realräntorna faller. De är dels så att säga mer beroende av kapitalmarknadsfinansiering och sen har de också längre duration i vinster. Så det finns en logik i det hela. Men den här korrelationen bröts ju lite grann under 2024. Nu ser man det här från mitten på förra året att nu börjar liksom de här småbolagen komma tillbaks har kommit tillbaks lite grann. Inte så mycket som man hade hoppats på. Men... Vi brukar ha ett enklare sammanhang som man kan förstå lite mer direkt. Det är att småbolag brukar överlag gå bättre när ekonomin blir bättre. Ja, det är så. Och då behöver man inte någon svår graf för att... Jag tycker det här är så enkelt. Och det är ju därför man förhoppningsvis att 2026 blir ett bättre år för ekonomin och därför småbolag. Nej, men också så här, låga reala räntor, liksom, så att, förutom liksom så att de har längre duration i vinsterna, också att de är ofta mer beroende att det finns en öppen kapitalmarknad. För de ska kunna finansiera sig fram till att det här börjar verkligen bära och finansiera sin tillväxt. Jätteviktigt i sammanhanget. Så jag tror också att småbolag kan få ett bra 2026. Någonting jag funderar mycket på är att jag tycker det råder ett hyfsat konsensus, i alla fall bland våra börslunchgäster, att 2026 borde bli ett bra småbolagsår. Ja. Och om man tänker att det ligger i konsensus så borde det även spegla sig i marknaden. Fråga 1 är ju då, gör det? Fråga 2 är, om det inte gör det, vad beror det på? Jag tror en stor faktor var att det var jättemycket utflöden från småbolagsfonder förra året. Och vi prövade att aggregera ihop det här och då ser det ut som om man tar de svenska nordiska småbolagsfonden så var det någonstans 6-7% av AUM gick ut under förra året. Precis. Det är jättemycket utflöden. Det tror nog vi var
en viktig faktor till Det slog ju på fastighetssektorn inte minst. Det är så pass tungt i småbolagsindex. Så vi ser också så här, fastighetsfonder har ju haft det jättetufft med flöden under det senaste året. Och får du då samma flödeseffekten i år, det är nästan osannolikt. Ja. Men det vet du. Men det måste vända först. Vi måste se att ekonomin verkligen tar fart. Vi måste se att flödena verkligen vänder. Vi hoppas fortfarande. Mm. Ja, men det är, i början av året så hoppas man ju allt. Ja. Precis. Och sen blir man Sen blir man bitter. Nej. besviken. Beslutsamhetens friska hy går i eftertanksamhetens kranka blekhet över. Fick lite Shakespeare här också. Ja, det är bra. Jag har faktiskt en kommentator på YouTube som klagat över att Elin inte har läst så mycket poesi på sista tiden. Så det är väldigt välkommet. Tack så mycket. Slag, Lasse. Ska jag avsluta med lite? Vi tyckte om Sinch-spaningen. Nästa spaning handlar om andra smutskastade bolag som Storskogen. Du har Aligo och Storskogen som kanske ska göra en Beijer Alma i 2026. Ja, hur ska jag få ihop det där? Ja. Nej, men de här, om man gruppar ihop serieförvärven som en grupp så blir ju den sjukt älskad i en lång period. Man hade ju en fantastisk resa där någonstans, liksom 18 och framöver. Och det var ju det som alla ville äga. Förlåt att jag avbryter, men på grund av alla småbolagslovers, fondförvaltare som gillar småbolag som gillar förvärvare, antar jag. Ja, och så var det liksom inflöde till småbolagsfonder. Man köper mer av det man äger. Liksom. Och så blev ju de som grupp liksom rätt dyra. Och sen liksom sämre tider för småbolag, flöden ut och så det har varit lite liksom mer skakigt på senare tid. Men sen så har man ju sett att det är en väldigt stor skillnad mellan de som då blir fina i kategorin och de som inte blir liksom fina. Det hänger lite ihop med storlek, men inte bara. Adtech och Lifco P37. Liksom så jag gillar bolag, jag tycker de gör bra saker med och sen så såg vi förra året så var ju Beijer Alma en av de här som var väldigt billig. Men de bytte vd, man såg att mycket av det de sa och gjorde fick effekt så att man fick en viss ökning av lönsamhet. Och då såg man att den här skillnaden, värderingsgapet, blev ungefär halverat mot liksom fingruppen. Och då är det mycket möjligt att det nästa nu, att Storskogen och Aligo, folk gillar inte dem. Värderingen är jättemycket billigare än fingruppen. Blir det då lite bättre byggsektor, lite bättre ekonomi så kanske det är det som gör att gapet stängs. Jag gjorde också den reflektionen just vad det Storskogen. För det var ju många som bränns. Det enda jag tror att där det kan finnas ett överhäng. Liksom så här, människor som har ägt den där och sen så liksom, okej, äntligen. Men är inte det borta nu skulle man tro? Kanske. Någon som sålde bolag? Ja, det är någon som sålde bolag tror jag till de det är där, närmast där det kan finnas. Men, om jag förstår det rätt så kan vi då, visst vi kan få lite vinsttillväxt, men vi kan framförallt få en multipel expansion i de här bolagen. Ja. Som gör att vi gör en Beijer Alma-resa. Beijer är också för övrigt ett återkommande namn på bolag på börsen. Liksom Ad. Ja, precis. Ad och Beijer. Tech Life. Jag var och lyssnade på Adtech nere i Köpenhamn. De gör det jättebra, liksom, otroligt strukturerat, liksom, bra på alla sätt. Men det är just bara så komma fram till den här värderingen. Men vad är inte inprisat i det här då? Så det är svårt att säga så. Vad blir det för avancerad analys? Ska vi inte gå tillbaka till begynnelsebokstäver? Vi hade Storskogen och Sinch som städprojekt. Aligo som ett... Börja på A. Ja. Jag vill komma till Lasses E-spaning. Ja, precis. Ja, men den är ju väldigt... Men okej, det finns alltså 5 bolag i OMX30 som handlar under sitt 10-års genomsnitts-P. Ett är Nibe, och det kan man förstå för det har kommit från extremt höga nivåer ner till något lägre. Men de övriga 4 de har en gemensam nämnare. Alla börjar på E. Det är EQT, det är Essity, det är Ericsson och det är Evolution. Jag föreslår ett namnbyte för Nibe. Ebin. Så har vi löst det. Då har vi löst det. Vad kan vi göra av det? Essity tycker jag, det är lite märkligt. I och för sig, hela sektorn, alltså alla peers, Procter & Gamble, Kimberly Clark och så, de har också värderats ner. Men alltså, de handlas på knappt 13 gånger nu nästa års vinst. Och så får man lite konjunktur med sig där. Borde ju finnas potential. Kan vi köpa Huhtamäki med samma resonemang? Ja, nästan. Tycker jag. Tyvärr börjar det gå. Huhtamäki, det finns ju alltså i Finland. Huhtamäki, Kemira, liksom så låga förväntningar. Så add som cycle liksom så kan det där faktiskt flyga.
Jag är svårare att tro, liksom, om man tittar på Norden, för jag gjorde en grej på finska börsen häromdagen, att till exempel Wärtsilä skulle bli nästa års vinnare igen, även om liksom, det går jättebra på datacentersidan och marincykelvänder och så. Men de handlar sig ändå liksom på 27-28 gånger, liksom, så ganska mycket inprisat i förväntningar. Då är det lättare att tro att Kemira eller Huhtamäki som ligger på 11 gånger ska kunna liksom, få in, det räcker nästan med att leverera i linje med förväntningar, så kommer de där och gå hyfsat. Så att lågt värderade bolag inför 2026. Där allt godis inte är inprisat, det är mitt recept. Och Torbjörn också, får jag säga. Ja, men man får ju pröva att hitta de här där det finns där man tror att vinsten ska bli bättre och man tycker att det finns en uppsida för att prisa upp dem. Nu är det inte för att jag jobbar bara på Handelsbanken, men jag tyckte uppgraderingen i New Wave var vettig. Liksom. Jag har ägt väldigt mycket New Wave väldigt länge. Stefan Färd har sett ljuset. Ja, för jag tycker att Torsten Jansson och New Wave liksom har gjort väldigt bra saker väldigt länge. Och så har de haft en tuff marknad. Men de har fortfarande liksom levererat marknadsandelar, liksom en balansräkning som är bra. Så. Ja, och sen måste man ju acceptera, och vi är ju ägare av New Wave också, men liksom på det att de investerar i någonting som ska ge tillväxt på lite sikt. Jag tycker det är värt det. Liksom. Man måste lita på att Torsten vet vad han gör, och det gör vi. Min reflektion från New Wave är att de under förra året bytte då sitt format för hur de rapporterar, så att man nu åtminstone kan läsa rapporterna utan att liksom behöva skrika av frustration. Ja, så är det. Det var den jag hade. Lättläst for the win, bokstavskombinationer, och vi har expanderat våra 20 minuter på ett generöst sätt gentemot tittarna. Det var kul att ha haft också. Ja, Det var viktigt. Stort tack för att ni kom. Ja. Tack ska ni ha. Tack för att ni tittat. Det här gör vi om imorgon 11:45. Vi ses då. Hej! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.